Har svenska folket blivit lurade? Det är viktigt att vi som har förstått att vi blivit lurade gör vad vi kan för att informera dem som ännu inte förstått att vi är lurade. Hur ska vi annars kunna förändra något? Välkommen till regeringskansliet. Hej, jag har en fråga till infrastrukturdepartementet om bredband och telefoni. Ja, jag kan inte koppla dig just för tillfället för vi har problem med telefonin här. Okej. Det går inte att koppla samtal. Nej, då får jag återkomma. Tack så mycket. Ja, tack. Hej. Innan jag ringde regeringskansliet och bad om att få prata med infrastrukturdepartementet ringde jag till Post- och telestyrelsen som inte kunde få upp sin egen hemsida. Post- och telestyrelsen, det talar med växan. Ja, hej. Jag har en fråga om bredband och mobiltelefoni. Vilka områden som Post- och telestyrelsen ansvarar för där? Vi har ju den kundtjänsttelefonen, alltså konsument. Men nu är det tyvärr stängt här. Okej. Okay. Att det är öppet 9 till 11.30 först på måndag. Ja, okej. Okay. Men tar ni, när den är stängd, då tas det numret bort på er hemsida, eller? För att det verkar inte som att det går att hitta det som du säger nu. Det finns bara 678-5500. Okej, ja den är ju, ska ju precis lanseras nu här. Den är helt ny så att jag vet inte om det ska uppdateras. Ja, ah, okej. Okay. Jag får inte upp sidan ens själv här, så det verkar vara. Okej, okay, så det är, ni har kundtjänst mellan på måndagar? Nu är det måndag till och med torsdag är öppet. 9.30 till 12? Ja, 9 till 11.30. Ja, okej, okay, då vet jag. Tack. Mm. Hej. Tack. Hej. Det jag ville fråga myndigheten och infrastrukturdepartementet om var följande. Jag ville fråga dem om det fanns en risk att medborgarna i Sverige kände sig lurade av att först uppmanas att ansluta sig till fast internet till i många fall en mycket hög anslutningsavgift för att kort därefter nås av budskapet att internet och annan kommunikation i framtiden ska ske trådlöst. Jag tänker på elmätare, vattenmätare, telefoni och internet via 5G. Har svenska folket blivit lurade? Det är viktigt att vi som har förstått att vi blivit lurade gör vad vi kan för att informera dem som ännu inte förstått att vi är lurade. Hur ska vi annars kunna förändra något? Tack för att du lyssnade. Stötta kanalen. Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstenso.